Mackan hade ju väldigt bråttom i morse, han kom springande här. Ja. Hur mycket böter blir det om man kommer sent till frukosten? 4 000. Så han fick 4 000 i böter idag. Jo, det är 4 000. Nej. 100 spänn bara. Så han fick 100. Men han klarade sig va? Ja, lite osäkert. Det var 0-1, men jag får snacka med honom. Jag trodde att han inte klarade sig. Och vi har faktiskt, vi hade klocka på honom så att han klarade sig. Ja, det var synd, men jag kom inte skriva 100 kronor. Är det några mer grejer idag som folk kommer åka dit på och få böter? Det måste vara om någon kommer för sent till, till planen när vi ska börja träna. Eller att de glömmer en tröja eller olika saker på planen när vi går tillbaka. Eller så är det här innan, om man glömmer sin matta eller glömmer att ta bort saker som man har använt. Då. Och det är samma också när vi ska äta mat. Man har ju också 150 kronor för att glömma att ta bort stolen. Så det är några möjligheter, men killarna har blivit jävligt duktiga de senaste månaderna på de reglerna. Och kvadde, då är det alltså om man blir tunnlad, det är därför det blir böter? Ja, 40 spänn per tunnel. Och då är det samma om benet är uppe eller inte, det, om det är touch, det betyder ingenting. Tunnel är tunnel. Vem slår mest tunnlar och vem blir oftast tunnlad? Det är svårt att säga vem som slår mest, men jag vet i alla fall att Matteo och Hampus är de som får flest. De har fått riktigt många i löpet av detta året här. De ligger väl på 15-20 stycken. Så det är bra pengar. Har du någonting att säga om att åka på böter när det är kvadde? Alltså, jag åker ju aldrig på det när jag är kvadde. Sen är det andra saker, absolut. Men Niklas, han gillar ju att snacka mycket. Liksom. Det är själva verket det är han som åker på tunnlarna varje dag i kvadden. Han säger att du åkt på ungefär 15 tunnlar på kvadden. Jag kanske åkt på 3-4 stycken på hela året. Och jag tror han ligger uppemot 15. Jag tror han gör det utan bytte. Är det förtal? Alltså, Niklas, han gillar liksom att snacka och så vidare, så det... Och det är inte du? Nej, verkligen inte. Jag har pratat väldigt lite och han försöker liksom bygga upp det som om jag åker på mycket tunnare kvaddar och så, men själva verket är ju han och lite andra spelare. Men det är själva verket, böteskassan, du bidrar en del? Ja, men det håller jag med om. Men det är för att jag är lite slarvig. Lite? Ja, glömmer lite saker och så vidare, men jag försöker... Hålla koll på det jag gör nu, så nu ska det vara inga mer böter för mig kommande 2 månader. Oskar, vi måste ju fråga det. Han säger att det ska bli ordning och reda. Han ska inte bidra med någonting mer i böter resten av året. Han tror det kanske, men han glömmer jackor och han glömmer det som värsta ner hela tiden. Det där kan man inte tro på. Och sen säger han att han blir inte så ofta tunnlad. Det håller han. Blir inte du tunnlad? Jag kommer ju bara ihåg den där på dig. På mig? Har du tunnlat mig? Gå ner och räkna nu ska vi se. Har du några sådana favoritövningar, så att någonting du sitter och hoppas på att tränarna ska säga idag ska vi köra det här? Kvadde. Måste vara en favoritövning. Är det du som slår mest tunnlar på kvadden? Gör mest tunnlar. Ja precis, gör mest tunnlar. Det är jag. Vem tunnlar du oftast? De som är inne i kvadde. Would you like to be basketball player or football player? Both. Both. Yes. Are you good at basketball? Yes, I'm good. Yeah. But you don't score that many points. Olsson. Har han rätt hår så? Hörru, det är samma nummer på alla hans grejer då? Det är alltid det. Det är alltid det. Jonas har alltid korrekt klätt sig. Ja, en liten gråt. Observera alltid. Nej, jag vet inte. Någonting så här antyder lite. Nej, lätt att du är slarvig med grejer. Det är bara internt mellan oss. Det går inte utanför den här sfären. Den är på två, tre personer. Ingen med också. Måste hålla matte på tråna.
spade, tunnel. Här blev ingen. Åkte du på någon idag? Ja, jag åkte på en av dessa. Jag läste den igår men missade ändå. Hoppa! Glömde sista sidan. Är det jobbigt? Ja, det är... Kommer inte höra det omklädningsdrömmen nu. Vi har det tyvärr inte på film, tror jag. Yes. Men vi har ju ändå beviset för det nu. Vi har ändå ett erkännande här. Ja, det var fan dumt alltså. Ja, Bosse, ibland lämnar du kansliet och åker ut hit och kollar träningarna. Vad kikar du efter när du står här och tittar? Nej, men vi tittar på dagliga verksamheten. Kollar. Det är mycket möten här ute också. Med personal och spelare. Jag tror det är viktigt att man lever nära verkligheten och spelarna framförallt. Och följer utvecklingen hos dem. Min dag börjar väl egentligen att man åker in till klocktornet och är administrativ där och tar mycket som ska göras bakom. Och sen försöker man vara här under träningen för att återgå till klocktornet. Sen måste jag fråga sig att Henke Berggren står ju för att han står på andra sidan. Ni delar ju rum på kansliet. Är det liksom, har vi någon schism här att ni står och tittar på varsin kant på träningen? Nej, det var mer att jag gick runt och så pratade jag med Matti Lundholm. Men Henke kom senare än mig och... Han verkar ha något telefonmöte där. Det finns andra frågor också. Men Henke är väl också här ute rätt ofta på träningen. Verkligen. Han måste ju vara en av Sveriges mest fotbollskunniga vd:ar, tror jag. Han har bra blick och han kan fotboll. Men sen är det när man sitter på läktaren och på matcher. Då sitter vi så långt ifrån vi kan göra. För att där är han så... Han är så nervös och så negativ när det gäller match. Men sen när matchen är slut så är han antingen glad eller jävligt sur i en timme. Och då, man pratar inte med han om en timme om han har fått stryk. Men sen ger han en energi för att komma till nästa match. Nej, precis. För han tycker att matcher är världens det värsta som finns. Han kollar knappt ens på matcherna. Han går bara ner och gömmer sig i en korridor. Nej, inte alltid. Han sitter där men han mår inte som bäst när den här matchen är. Det kan jag säga. Enkel skönt att komma ut till kaffes ibland och kolla träning. Ja, det är alltid roligt att vara här. Det är ju den mest fridfulla platsen som finns i hela Stockholm. Dessutom ger det mer energi. Jag brukar åka hit någon gång i veckan. Bara för att kolla lite någon halvtimme på träningen så är det alltid små frågor som dyker upp som man kan lösa eller få information om eller vad det kan vara för någonting. Får jag inte kunna njuta av fotboll då? Det är inte som på match när du sitter och är supernervös och går slutar kolla och går ner i någon korridor istället och går och gömmer dig. Jag njuter aldrig när det är match, faktiskt. Så, tyvärr. Är inte det jobbigt där? Jo, det är klart det är jobbigt. Jag tror att vi är ganska många som har det på det viset. Jag är inte ensam, även om jag kanske är extrem. Precis, för Bosse säger att han kan inte vara nära dig, för du är så negativ och nervös på matcher. Ja, men vi har kommit underfund med det där, så vi sitter ju aldrig bredvid varandra. Och det är nog mest faktiskt för Bosses skull, för jag är ganska hopplös. Jag sitter och muttrar för mig själv för aldrig. Jag skulle aldrig liksom skrika någonting, men jag sitter och muttrar. Så jag brukar sitta alldeles själv på en egen sektion där ingen behöver vara med mig helt enkelt. Och så tror du alltid att det ska gå till helvete? Ja, det är utgångspunkten. Hur känns det då? Att gå runt här idag och filma. Jo, men det var liksom okej. Vi fick inte så mycket skäll som förväntat. Rad dog. Vi fick inte så mycket skäll som förväntat. Nej, men ni har ont i bakgrunden. Det är bra.